Esan. Jag vill på finska för att jag är så van vid det här, tror jag, 2 videor filmar bara på svenska. Det känns jätteroligt att prata svenska för att det är jätteovant eftersom jag alltid filmar mina videor på finska. Men efter att jag filmade de där 2 videorna på svenska så har det kommit jättemassa frågor att kan jag ännu filma en video på svenska, så jag tänkte att varför inte. Jag tänkte att eftersom jag inte på länge har filmat en video på svenska, jag har inte på länge filmat en Q&A. Så tänkte jag att nu ska jag koppla ihop de här 2. Jag ska inte prata desto mer i början, utan vi får genast till första frågan och se vad den är. Har jag nu eller har jag någonsin haft en långvarig dröm eller någon sak som jag skulle göra? Jag hade en jättelångvarig dröm som var att hoppa bungyhopp, och det hoppade jag år 2015. Om jag inte kommer fel ihåg så var det i augusti, och det var skitkul, det var så roligt. Alltså det var det bästa och det finaste och det coolaste jag någonsin har gjort, men också absolut det värsta. Det var så hemskt, jag skulle aldrig göra det på nytt. En som också har varit jättelänge min dröm, som jag har tänkt att efter att jag hoppar bungyhopp ska jag göra det, men jag måste spara lite mer pengar för att det kostar ganska mycket, så det är att jag ska hoppa fallskärmshopp, för att det ska vara så cool. Och jag har hört att de som hoppar både fallskärmshopp och bungyhopp säger de flesta att bungyhopp är ännu värre, för att när du kommer hela den där vägen med en himla fart ner, när du är i fallskärmshopp så kommer du jättehårt ner först, men sen kommer den där fallskärmen såklart, och då sakta farten. Men det är en sak som jag absolut vill testa på, och gärna som jag får mer pengar ihop så tänker jag absolut testa på det. Hur mår du och hur lång är du? Tack, just nu, den här sekunden, helt okej. Det har varit lite tyngre tider nu här, eller tuffare tider nu här, en lite längre tid. Men det kommer nog att lätta, hoppas jag, i något skede. Men vad heter det, så just nu, den här sekunden, så helt okej. Men vad heter det, jo, jag är alltså 164,5 cm lång, så inte någon jättelång. Jag ser medelmåttig, skulle säga, att varken kort eller lång, men jättemånga tror på något vis. Jag ser väl på mina videor på något vis jättelängre. Jättemycket längre, eftersom när människor ser mig sådär face to face kommer att säga att herregud, är du sådär kort? Inte visste att du skulle vara sådär kort, jag tror att du är mycket längre. Inte vet jag hur jag ser ut som jag skulle vara längre, men jag är faktiskt inte desto längre än 164,5. Vad är det viktigaste saker du har lärt dig i antar livet? Och det här var en jättebra fråga. Jag måste säga att jag har lärt mig massor med saker som har, tycker jag, varit de viktigaste sakerna. Men om du tar en sak som exempel, eller kanske 2, ta ingenting för givet. Alltså ta inte någons liv till exempel för givet, för att alltså livet kan ändra på en sekund. Jag har lagat ingenting för givet. Andra saken är det att lita inte för blint på alla. Var inte för blåög som jag nog fortfarande är. Lita inte blint på alla och ge inte chans till alla att söndra dig. Det har min mamma sagt alltid ända från det att jag haft dåliga vänner när jag var jätteliten, så hon alltid sagt det. Jag har inte ännu lärt mig det. Jag har mycket gått framåt, men jag har inte lärt mig ännu 100% det att jag skulle klara av det. Eller att jag skulle klara av det, att se vem som är dåliga vänner och vem som inte är. Men de är sådana saker som jag vill 100% lära mig, för att de är jätteviktiga saker att komma ihåg i livet. Det här kom direkt en fråga på svenska, så jag behöver inte översätta den, och det är att favoritfilm. Jag har ganska många favoritfilmer. Jag tycker mycket om att titta på skräckfilmer, fast jag är livrädd för dem samtidigt. Men om jag nu någon säger så, de skräckfilmerna kan jag inte säga, för att de är jättebra nog, så många som jag har sett. Men jag vill på det sättet säga att de är mina favoriter, att de är jätteskrämmande. Men till exempel Kesäkaverit är helt superbra film, jag tycker jättemassor om den. Och jag har sett den många gånger, sen Mamma Mia, båda. Mamma Mia, både 1 och 2 är en av mina favoriter. Och sen Frozen, alltså den här barnfilmen, helt bäst. Alltså jag älskar Frozen, den är så bra. Vad är min åsikt av skolmobbning? Jag tror inte att det finns så jättemånga i den här världen som skulle säga att de tycker att skolmobbning är fint eller bra eller något. Det är jättefel, jag har sett på 1000 miljoner videor det här samma, men det är jättefel, det är hemskt och det borde absolut sluta. Jag tycker att det har bara blivit värre, jag tycker att det blir värre hela tiden med skolmobbning. Man börjar mobba när man är på dagis, när det förr var sådär att typ på lågstadiet, högstadiet, nu börjar det när man är riktigt liten, det är helt hemskt. Ingen borde någonsin bli utsatt för att bli mobbad, för att det är fel. Det är bara något så hemskt. Det är en av de värsta sakerna du kan göra till någon, är att mobba. Det är bara så hemskt att jag har inga ord till det. Adidas mot Nike. Jag tycker jättemycket om båda, men jag måste säga att Nike vinner nog. Jag har nog mera saker av Nike. Till exempel skorna tycker jag absolut att Nike har mycket bättre och finare än Adidas. Några kläder har Adidas finare, men nog skulle jag säga att för mig så vinner nog Nike absolut 6-0. Vad är min åsikt om min bror? Nej, jag tror inte att det är jättemånga som skulle komma och säga här att ja, min bror är helt shit och jag hatar honom typ. Nej, alltså min bror är den bästa brorsan jag någonsin skulle kunna tänka mig. Han har hjälpt mig och stött mig alla de här åren, även att jag har varit jättejobbig ibland. Jag har haft jättesvåra perioder, han har alltid varit där för mig. Som jag har varit också för honom, och nu efter mammas död speciellt, så har hans stöd varit något så viktigt. Det har varit den viktigaste saken att jag har haft honom nu. Och jag hoppas att för honom också hade varit viktigt att ha mig, eller jag vet att det är så också. Och jag vet att vi strider alltid emellan,
och ibland känns det som att jag hatar honom så innerst inne så älskar jag honom massor. Han är en av de viktigaste personerna i mitt liv och kommer alltid att vara, oavsett vad som händer i livet. Han är helt bäst. Hur många år har du blivit mobbad? Jag blev mobbad 5:an, 6:an, 7:an, sen blev jag klassen på 8:an, så jag var 2 gånger på 8:an och 9:an. 20 år har jag blivit mobbad. Jag kan säga att det var jättetungt och tack vare mobbningen långt så blev jag deprimerad och kunde inte orka gå i skola. Och om jag får ut i skolan så det där gjorde typ att jag grät eller så för att jag var psykiskt så slut. Varifrån har jag fått krafter av att klara av alla de tyngsta sakerna i mitt liv? Så länge som mamma levde så måste jag säga att mamma har varit den största orsaken varför jag är här och varför jag har stuppit så här långt och jag har överlevt alla de tunga tiderna. Men nu efter mamma så har min bror såklart och min lilla syster, de båda varit jätteviktiga. Sen har min stödperson varit en jätteviktig roll i mitt liv. Sen såklart mina äkta vänner som jag inte har många, men det är inte huvudsaken att hur många vänner du har utan det att de är äkta. Så de, sen såklart ni, YouTube, allt det här har gjort det att jag har orkat framåt. Även att jag har dagar det känns som jag ska orka så ibland är det också så att jag orkar egentligen inte framåt, men jag bara alltså jag automatiskt går framåt. Att det känns som jag skulle vara borta från hela världen, som jag skulle bara vara ett spöke typ som bara går och går och går och går framåt. Jag bara gör saker utan att ens fatta att jag är den här världen typ. Det är då man har de svåraste dagarna, så då bara gör jag och gör. Jag bara gör saker tills jag är helt slut för att om jag stannar så känns det som hela världen skulle rasa ihop. Så det är nog de största orsakerna varför jag fortfarande är här och varför jag har klarat av de här jättejobbiga och tuffa tiderna i mitt liv. Jag tror att här var alla frågor. Den här gången min röst håller på igen och fara. Jag vet inte varför min röst är så här hes igen. Tack helt massor till den här videon. Om du tyckte om den så ge tummen upp till mig. Kom ihåg att prenumerera min kanal. Och kommentera dit ner att du skulle vilja ha mera videor på svenska. Och om du skulle vilja ha så goda video av Q&A eller något annat. Berätta. Tusen tack till den här videon. Kom ihåg att jag älskar er massor och ni är de bästa. Och vi ses i min följande video. Hejdå. Jag har min följande video på finska. Så att, don't worry.